Så, vi är tillbaka och vi är här vid Stockholm centralstation. Ni ser stora hallen bakom mig. Och det är för att idag ska vi åka med en buss. Mina videos brukar ju oftast handla om en chans eller utmaning. Nu tänker jag bara så här en söndags eftermiddag, nästan kväll, att vi ska göra det väldigt simpelt. Vi ska åka med en buss. Och den bussen är buss 69. Tjena. Japp, jag fick inte gå på en. De skulle byta förare. Jag vet inte faktiskt var de föraren går här. Eller vart de opererar ifrån. Men vi ska i alla fall hoppa på och åka ut till Djurgårdsbrunn. Så, nu sitter vi på buss 69. Och vi ska ta oss ut till Djurgårdsbrunn. Så, linje 69. Här är en relativt simpel busslinje. För er som har åkt i Stockholm länge vet att det förut fanns en bussen som hette 69K. Som gick ifrån, jag tror det var Karolinska institutet. Och hela vägen ut till Kaknästornet. Vi kommer inte åka förbi Kaknästornet. Vi kommer stanna i Kaknäs. Men inte i Kaknästornet. Och vi följer spårvagnen linje 7 hela vägen till Djurgårdsbrunn. Sen kör vi själva ut till Djurgårdsbrunn. Här möter vi spårvagnen som har haft ganska mycket problem idag på grund av olika demonstrationer i innerstan. Men den här första delen genom innerstan kommer nog ta ganska lång tid. De säger att det tar 6 minuter att komma till Nybroplan. Så vi får se hur det går. Den främsta, eller de två främsta hållplatserna är ju Bergvallhallen och Museiparken. Bergvallhallen finns det ju såklart en Bergvallhall som är opera, tror jag. Och Museiparken har till exempel Polismuseet, Tekniska museet och Sjöhistoriska. Vi ser hur många som ska på här vid T-centralen. Får ändå kanske 6-7 personer. Får vi se om någon åker med hela vägen ut till Djurgårdsbrunn. Och från Djurgårdsbrunn är det även väldigt nära till Manila. Så det kan vara lite av en halvt veckans rutt det här. Eftersom man kan gå från Djurgårdsbrunn till Manila på ungefär 10 minuter. Nu kommer vi börja med att passera Plattan här och sen förbi Kungsträdgården. Här ser vi en del av demonstrationen, tror jag. Inte den mest aggressiva kanske, eller där kanske är något hockeylag. Så. Här passerar vi Kulturhuset, Stadsteatern och Sergels torg. Och sen ska vi ta oss ut på Strandvägen. Just nu kör de i 20 minuters trafik, jag tror under rusningen kör de i 10 minuters. Egentligen tror jag inte det är så många som åker med den här för att de bor någonstans. Det är samma med 7an och 67an. Folk liksom, det bor inte så många på Djurgården. Det är mest Museiparken. Och mycket natur finns där ute också. Så, och jag tror folk som bor på Strandvägen åker nog inte lika mycket kommunalt som de som bor vid Gärdet till exempel. Men jag tror också att den här bussen är Frihamnen från Köring. Ifrån depån Frihamnen. Får gärna kommentera om jag har fel. Men föraren i alla fall, den brukar oftast byta förare borta vid T-centralen. Ja, nu får vi se hur lång tid det tar oss för att komma ut på Strandvägen. Här brukar det vara oftast mycket köer och ta lång tid att komma ut. Men det är söndags kväll nästan, så borde inte ta för lång tid. Jag kommer ihåg det minne jag har från 69an är när jag var på Tekniska museet när jag var yngre. Och jag tror det stängde 5 eller 6 då. Och då, den avgången som gick klockan 5, då var det alltid att det gick en avgång 17.02 och nästa gick 17.22 kanske. Så folk sprang ut från Tekniska och alla kanske så här 200-300 människor skulle få plats på en 69a. Då gick den hela vägen till Karolinska. Så ja, det är det minnet jag har i alla fall. Nu har vi kommit hit till Kungsträdgården. Och nu förbi Norrvalmstorg. Där borta vill ni se. Nej, ni ser det. Jo, lite kanske. Om vi får fokus. Nej. En av original gamla spårvagnarna åkte där. Kanske att vi kommer i kapten och får en syn på den. Vi har hamnat efter en turist. Hop-off-buss. De kör här. Det kommer nog bli lite sena för de kör inte så fort. Om det är någon som vill att jag ska göra en video på den nya båtlinjen kommer jag nog göra det. Jag kommer nog göra det överhuvudtaget. Men ja,
Den åker från Ålstäket som är ungefär borta vid den, vad heter det, Hemmesta. Så då kan vi ju åka till den ganska lätt. Nu kommer vi kan spårvagnen där borta. En till liten rolig fakta om 69. Den åker förbi ambassaderna. Och jag tror det är ungefär kanske 75%, det var en gissning, på av alla ambassader ligger just där i runt ambassaderna här. Jag tror det heter Diplomatstaden. Där kommer spårvagnen ut mot 7M. Och bort till Skansen tror jag den åker bara. Vi fortsätter vidare upp mot Bärvallhallen. Här passerar vi Bärvaldhallen, vet fortfarande inte hur man uttalar det riktigt. Och nu åker vi in mot ambassaderna, Källhagen och sen Sjöhistoriska museet. Och vi kommer passera förbi Gärdet. Vi kan ju se här om vi känner igen några ambassader här. Det här verkar vara någon sorts kyrka. Här åker vi tunisiska ambassaden. Här har vi amerikanska delens första. Sen är det lite mer här utan flaggor. Är det Turkiet tror jag det är, som ligger här. Här på andra sidan ser vi ju Djurgården. Och här har vi Nobels fredspark med någon byggnad. Och nu kommer vi ut på Gärdet. På grund av att man inte får bygga på Djurgården så är det ju sjukt mycket natur här ute. Och ja, det är ju bara ungefär 10 minuter från innerstan. Nu kommer vi upp till Riksidrottsmuseet, Polismuseet, Tekniska museet, Sjöhistoriska museet och ett till som jag inte kommer ihåg namnet på. Här ligger det mycket museum. Ni kanske ser här 68, den kanske ni inte känner igen så mycket. Det är en busslinje som bara kör under speciella evenemang. Där borta ser vi även Kaknastornet som jag tror inte att man får gå upp i längre. Det fick man förut. Men det var något som hände och de renoverar, så ja, det går ingen busslinje dit heller som det gjorde förut. Vi står just nu och väntar här för att vi är 3 minuter tidiga. Så då antar jag att man måste vänta här och reglera i museiparken. 2 platser från, det verkar som att det är där etnografiska verkar det heta, där borta det röda där. Och tekniska som ligger där bakom, som nog de flesta känner igen mest. Här åker vi nu förbi Kaknästornet. Vet inte vad som försiggår där egentligen. Om det är något de gör, men jag tror det är telefonmast baserat. Och nu går den sista personen av bussen här i Kaknäs. Där de har byggt ett helt nytt hållplatsläger. Här har de byggt med den nya Djurgårdskuren som jag tror behöver vara på alla hållplatser här på Djurgården. Och nu kommer 69 snart åka tillbaka till central. Så, nu har vi åkt med 69 bakom mig. Och vi ser Kaknästornet där borta. Så, nu ska jag börja gå över Djurgården här bort till Manillaskolan. Hållplatsen Manilla på 67an. Och förhoppningsvis hinna med en buss relativt snabbt där. Ja, jag känner bara att jag vill åka med 69an ut dit, för det är inget jag har gjort på länge. Man kommer ju ut till ett fint, dyrt område här ute på Djurgården. Tack för att ni tittat. Hörs bra. Kommentera om jag ska åka er busslinje eller någon favoritbusslinje ni har i framtiden. Hörs bra. Hejdå.